det sant att jag håller ett barn på min arm och ser mig själv i dess blick? Att fjärdarna gnistrar och jorden är varm och himmelen utan en blick. Vad är det för tid? Vad är det för år? Vem är jag? Vad bär jag för namn? Du lilla knyte med vackert hår, hur fick jag dig i min famn? Jag lever på jorden jag står.